En dag gick en bonde till hönshuset för att se om hönsen hade värpt några ägg. Till bondens förvåning upptäckte han att en av gässen hade värpt ett guldägg. Bonden kunde inte tro sina ögon. Han tog upp ägget för att inspektera det. Ägget var tungt som bly. Bonden slängde iväg ägget eftersom att han trodde att någon försökte driva med honom. Men bonden fick kalla fötter och tog upp ägget igen och begav sig hemåt. Efter att bonden hade inspekterat ägget lite närmare fann han till sin lycka att ägget verkligen var av guld. Rent, fint guld. Varje dag hände samma sak och efter ett tag blev bonden rik på sina guldägg. Men bonden ville ha ännu mer guld, så han tänkte. En sådan gås måste vara gjord av rent guld. Du kunde få allt guld på en gång. Skulle kunna bli ännu rikare. Bonden bestämde sig för att slakta gåsen för att ta reda på om gåsen verkligen var gjord av guld. Han upptäckte till sin besvikelse att gåsen såg likadan ut inuti som alla andra gäss. Gåsen kunde han aldrig få tillbaka och dessutom blev han av med sitt dagliga guldägg. Girighet är roten till allt ont.